Vi är på skotervägarna nu, vet du, med bilen. Ja. Kan man inte köra skoter, då får man ta elbilen. Elskotern är nu laddade, vi tar elbilen. Den är helt sjukt. Nej, men nu är det lite obehagligt här, hörni. Fy fan. Jag gillar inte. Nu glider du eller? Nej, men det är lite konstigt. Vi har lämnat Saxnäs och fortsätter vår eldrivna resa norrut. Det krävs en hel del el för att få den här kärran att rulla. Och kan det vara så att det är härifrån de strömmarna kommer? På vägen hittar vi energifältet Juktan vindkraftpark. Här blåser det på bra. Och den här parken levererar förnybar el till 27 000 hushåll. Men nu ska vi in i en annan park. Energin ska ta oss till Sarek nationalpark, som hushåller flest höga fjäll i Sverige. Vi ska testa hur det faktiskt känns att leva med naturen i naturen. Kan det vara svaret på hur vi påverkar viljan att återskapa den balans som vi människor rubbat? Så kommer vi ha utsikt över Sareks största glaciär. Bårddetjhåkkhå. Jag måste lära mig säga. Vad är det här liksom? Det här kommer ju gå sönder. Och om det är så här tungt, så hur kan det väga så mycket? Är det pinnarna eller liksom? Det är så mycket tid. Men hur fan skulle vi göra det här om det vore storm? Ja, det är därför vi tränar nu. Jag känner hur duktig jag blir här borta. Jag har ju ingen av de teknikerna. Nej, jag har ju alltid varit en solskenstältare. Man kollar väderprognosen innan man stiger ut. Fantastiskt. Och anpassar. Annars håller man sig inomhus. Annars så håller man sig i sin gåsäng. Nationalparker är områden vars natur är strikt skyddad. Och därför kommer skotrarna att sova vid parkgränsen. Där byter vi deras horsepowers mot våra egna manpowers. Vi vill långt in i Sarek för att komma så långt bort från de bekvämligheter som vi annars är vana vid i vår lilla människoby. Vi vill komma så nära naturen som möjligt och se vad den ger oss för perspektiv. Skotrarna sovandes vid gränsen. Och vi i ett tält, långt in i vildmarken. Jon, du har lite snö i skon! Men, den här är ju... Nej, men den här är lugn. Det här är bara hämnd från någon. Åh, jag kommer ha så ont i fötterna. Ditåt ska vi. Vad håller vi på med egentligen? Det är som vanligt med dig och mig. Vi är ju... vet typ vad vi håller på med, men vi är också ute på okänd mark. Men det är intressant det där som Västland sa med närmare relation till naturen. Den skapar vi live nu. Du som är lite frusen av mig, det kommer bli intressant. Vi ska ligga och krama dig i natt. Så. Har du tänkt på en sak? Nej. Här är Sarek nationalparken gränsen. Så att jag står i och du står utanför? Typ. Men det är någonstans här, så nu är vi i Sarek. Ja, vi är ju inte några experter, vi inte. Men vi går ändå. Här har vi till exempel glömt att spänna pulkarna. Det märkte vi i efterhand. Idag för forskaren. Hon har halkiga hudar och glider i sidled. Vi vet att en av hennes största svagheter är sidestepping.
Idag utmanas hon i denna. Men jag tycker hon ändå håller ihop det bra här på nedfarten i röd kullebacken, svartbacke. Kan inte vända på mig? Och där kör vi en liten ruta. Ja, vad tror du? Kommer du komma fram idag? Det har varit en lång dag. En lång dag vet jag inte. Jag vet. Skulle gärna varit framme igår. Alltså nu är den. Nu är den. Jävla retig. Vad retas du bak? Ligger och biter den i hälarna. Låt mig vara. Förhoppningsvis så kommer vi fram till foten av berget Bårddetjhåkkhå innan solen går ner. Där ska vi slå läger för att ladda upp inför äventyrets stora utmaning. Men inte visste vi att den utmaningen skulle slå oss med full kareta redan ikväll. Efter att få ta på mig Sarek-vantarna i Sarek. Ja, jag tror inte det blir så mycket bättre än så här. Det är ju ljust ner till Tjopahejti. Ska vi upp ett tälte? Nej, okej. Okay. Det är genialiskt att man kan hyra de här tälten istället för att alla ska ha sitt eget tält. Jag tänker lite på våran framtida kollektiva utrustningspool med prylar. Med alla våra vänner? Med alla våra vänner så kommer vi kunna ha ett garage där vi har alla våra lekprylar för alla utomhusaktiviteter. Men vi är liksom 10-20 pers som delar på allting. Ja. Så får man, som boka bokningssystemet. Jo. Jag inser lite det här med naturen. Att det kan vara lite obekvämt. Nej, inte. Ja, som det där. Det är lite obekvämt. Det är lite annorlunda. Men så länge man är varm och kittad och förberedd, väl påfylld med mat. Tryck nu. Ja. Jag känner mig liksom harmonisk. Och att det egentligen bara handlar om att vi inte riktigt vet hur vi ska vistas i naturen. Men jag älskar också att ha det här lite jävliga, lite obekväma, för då uppskattar man sen så mycket mer också när man är bekväm. Nu är jag ju otroligt bekväm för att det är inte kallt och det är, vi har ett bra hem. Men vad i hela? Ja, det är mycket snack om hur en kan tackla olika obekväma situationer i naturen. Och det är ju en fin tanke i teorin. Men Ebba, hon påstår ju sig älska när det är lite jävligt och det är inte någonting alla håller med om. Men det ser ju väldigt mysigt ut i alla fall. Släck lite till. Wow! Men perfekt ju. Vad håller du på att expandera tomtgränsen nu? Jo, men jag håller på att liksom bygga ut. Jag har fått tillåtelse av kommun. Har du ansökt om bygglov för det? Oh ja! Mm. Det är två till. Det är fyra till. Mm. Då kör vi. Får vi om. Kan du ta dem då? Ja. Varför vill du flytta på? Jag fattar inte. Jo, men dra ut den lite. Det är bra som det är. Nu är det så här. Ja. Ja, men nu får vi göra så här. Mm. Du måste ju men nu blir det så här igen. Att så här, man ska hålla på. Göra om, göra rätt. Ja. Ja. Och då blir jag så här, men vad fan, det blir ju bra. Nej, som det var inget bra alls. Håll nu där. Men sluta. Det där, nu blir det. Nu blir det sur. Ja, lite. Fan, sur blir det. Nu blir man så här, så ska allting ta 7 år istället. Nej, men det är... Man får liksom nöja sig någon gång här. Jo, men det finns ju fortfarande ett bättre sätt och ett sämre sätt att sätta upp ett tält på. Ja, fast det spelar som ingen roll, tycker jag. Det blir som alltid bra ändå i slutändan. Okej, men om du håller spänt och så håller jag spänt. Jag är redo. Tappar du inte nu? Jag är på väg. Säg hur du ska ha det bara så det blir bra det. För jag är som inte så brydd, ja. Bra. Ja, jag håller spänt, du håller spänt. Nu kör vi. Behövde du två till sådana här hårdstora?
Jag kan sätta dem där du vill. För dig? Du kan sätta dem där du vill. Ut på tur, aldrig sur. Eller var det med dig, Anna? Jo, men det gick mig ju på nerverna, Jon. Hungriga, trötta och kylan börjar krypa sig på. Humöret svajar. Och fokuset riktas mot de mer basala behoven. Mat, vatten och värme. Vad händer med oss när våra bekvämligheter hotas? Jag vill åka hem! Fan! Och jag tror inte vintertältning är någonting för mig faktiskt. Ja, men jag tror inte du ska säga något innan du i alla fall har vaknat och testat en hel natt. Men det blir så intressant att man skiftar fokus helt från yttre faktorer. Liksom. Det enda man tänker på är så här, ja, men äta mat, hålla sig varm, försöka få lite sömn i natt. Det är det enda jag har tänkt på de senaste timmarna. Men tänk som de levde förr. Alltså innan de hade också lyxen av tält och stormkök och sovsäck och nej, det är så spännande. Varma kläder. Att de ändå överlevde. Vissa dog. Ja, vissa dog. Yes. Jag vet inte, jag känner mig utmanad, inte lika positiv och ja, verkligheten hits my face här ute i naturen. Extreme wild dive. Jon! Jäklar, Janne! Jon! Janne! We survived! Survival of the fittest. Det där kan behövas för att min vattenflaska läckte i natt. Här försöker jag vara smart, lägger in vattenflaskan i sovsäcken och tänker så här, bra, då fryser inte mitt vatten. Vaknar upp och bara... Nej, men, och du väckte ju mig och bara... Det är så kallt och jag fattar inte. Jag förstår inte. Vad, det är typ fuktigt och så bara... Oj, jag tror jag vet varför. Och det är fan bra jobbat att du ska ha läckt vattenflaskan, för det var... Kolla, alltså inte bara sover man nu ute i minus 100, utan också så ligger man i en sovsäck full med vatten. En fryspåse. Jag behövde verkligen dig där i natt. Det var därför jag var tvungen att ropa. Men det var bra att du ropade. Trots att jag inte, förlåt att jag inte gjorde så mycket mer än att bara ligga och skrika saker från in. Jag var liksom så djupt under min sovsäck och jag bara, jag tänker inte titta ut. Men jag kan jättegärna... liksom bara ett stöd. Ta jackan här då. Och så tänkte jag bara bars. Jag måste äta bars. Nej, men det var så gulligt för du bara, jag fryser jättemycket. Vad ska jag göra? Ska jag äta någonting? Ebba, jag kommer springa till toppen idag för jag är så kall. För en timme sen sa du, kan vi ta det lugnt? Jag är jättetrött. Hur ska du ha det? Snart är det dags och då ska vi få värmen på vägen upp. Och jag är så taggad på att se glaciären. Den här. Det är så den kommer se ut. Den smälter, det är därför den droppar. Det blev ju 25 minusgrader där under våran tältnatt. Och Moa sov i någon slags fryspåse till slut. Det var en intressant upplevelse i sig. Men jag kan ändå känna det någonstans att det ledde till en ökad förståelse för naturen. Ja, verkligen. Och min respekt ökade väldigt mycket. Mm. För det kändes verkligen. Naturen kändes hela vägen in i märgen. Och skulle det vara så att den här teorin om en ny istid stämmer, så är det en väldigt obehaglig tanke att tänka sig att de här minusgraderna kommer att krypa sig på. God morgon. Okej, nu känner jag ändå lite frid. Skönt. Och harmoni i kroppen.
kliar på mina... Det kliar det här. Ja, du känner ingen harmoni där borta. Jag uppskattar sol. Så mycket att det inte är vind. Det är helt vindvilla. Ah, vi är i Sarek. Strålande sol. Klockan är 19:30. Det är vindstilla. Det är riktigt sjukt. I'm getting a tan. Kom och ge mig en kram. I'm getting a tan. Sun is shining and so are you. Tänk varma tankar. Och jag har varit trådar och grejer och grejer. Oh. Har du dubbla underställ på dig nu? Typ, jag har dunbyxor. Va? Dunbyxor. Ah, det var snö i den här också. Älskar livet. Ja. Isbad för fötterna. Jon och Janne. Jag röstar för att vi har musik när vi börjar gå. Ja, jag röstar igen. Så vi kommer igång med den här dagen. Ja. Och de här förändringarna som sker just nu är ju faktiskt varningsklockor på en framtid som inte kommer vara helt så bekväm hela tiden. Tänk att behöva sova i ett tält i 25 minusgrader utan rinnande vatten varje kväll. Nej, uppenbarligen. Det kommer inte jag orka. Och på tal om istid så är vi faktiskt nu på väg upp till en glaciär. Och glaciärer har ju använts som en tydlig symbol för klimatförändringarna. Och tar vi oss till toppen så kommer vi kunna observera glaciären. Och förhoppningsvis kommer det öka vår förståelse för naturen. Tror vi tar oss upp på toppen idag? Vilket topp! Det är fan gränspunkt. Nej, alltså idag har varit den mest spännande turdagen jag har varit med om. Ja, samma här. Och då har man ju ändå liksom varit på fjället otroligt mycket. Vi kommer från naturen och är ju inte mer än mat, sömn och vatten. Mm. Vilket blir lite den här rehabiliteringen, tänker jag, som Västland pratade om. Verkligen, men det är så meditativt att vara här ute. Och sen så relationen med naturen just idag då har ju varit mestadels helt fantastisk. Och man älskar att vi har fått sån tur med vädre och att de här fjällen, att vi ens går i de här fjällen liksom. Men relationen med naturen idag har ju också varit lite jobbig. Jag har varit nära på att göra slut med naturen bara flera gånger. Alltså när det är blank isen hela vägen upp. Okej, det är ju också en sak som har satt otroliga käppar i hjulen för oss. Annars hade vi också redan varit uppe. Om inte ja, var så att det var... verkligen. Jag har också velat göra slut med naturen idag. Men det är ju inte heller naturens fel, utan det är hur människan approachar naturen. Vi har saknat respekt. Vi har saknat relation. Ja. Och jag tänker där någonstans också att så här, nu är vi på extrem äventyr. Men det ska inte behöva avgöra hur man skapar en relation med naturen. För det kan man göra på så många fler sätt. Mm. Men så fort vi stannar upp så här och man glömmer att benen håller på att ta död på en och andan i halsen och att jag vill skrika på blåisen som gör att jag halkar ner för berget igen. Så fort man stannar upp så här, så börjar man kika runt om sig och bara, vänta här nu. Just det. Vi sa det. Jag fattar ingenting. Det får väl vara lite jävligt då. Vi måste rädda det här.
äntligen uppe. Det var lite gränspuck där ett tag. Men nu står vi här och ser ut över den mäktiga glaciären. Och mitt i euforin blir vi medvetna om stundens allvar. Den glaciär vi kämpat oss upp till kanske inte kommer finnas kvar inom kort. Har du sett att vi hittar Matteån här i Sarek? Ja, jag tror inte det är en logisk stage. Men där hade man fel. Ja, vi har en minikopia här hemma. Det här är den vackraste utsikten jag sett i Sverige i hela mitt liv. Och jag trott kanske. Förutom du då? Trots att relationen med naturen har ställts på prov de två senaste dagarna så har det verkligen förstärkt vår motivation till att bevara den. Inte bara för att vi vill kunna fortsätta njuta av den, men också för att vi inte vill ha en vardag i Sarek varje dag. Det skulle innebära obekvämligheter hela tiden. Jag vill inte sova i en fryspåse varje natt. Och Ebba vill inte behöva smälta snö till frukost. Den här turen har fått oss att förstå att det är värt att göra de där små livsförändringarna redan nu. Istället för att tvingas ställa om till en extremt jobbig verklighet senare. Stora Sjöfallet, passa er! Jon och Janne är på ingång.